Nej, men gud. Hallå på er allesammans och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det som så att jag tänkte typ reagera, slash gå igenom, slash recensera. Åh fan. Nej, men jag tänkte ta en liten rundtur kan man säga. På ingen mindre än mannen, myten, legenden, super mega influencern, mannen utan ett enda hårstrå på huvudet, Jonas Ahlborgs Instagram. Även kallad min pappa då. Jag kan inte riktigt fatta, det här är det jag vill göra medan alla andra lever sina bästa liv i Göteborg. Jag har fått fett mycket frågor om det förresten, varför jag inte är på Way West. Vilket är förståeligt, för jag la ju ut att jag skulle dit och att det skulle jag också. Jag hade alla biljetter och alla band klara och var liksom redo att åka. Men sen valde jag faktiskt, tror eller ej, att prioritera min hälsa för typ första helgen sen min födsel. För jag kände väl någonstans att det var på tiden om jag vill leva till längre än 25. Och jag tror att både min kropp och min lever framförallt tackar mig för det här beslutet. För, ursäkta det lökiga ordvalet, men fy fan vad jag har krökat i sommar. Det är fan bra nu. Dock har jag fan lite saker kvar som kanske, möjligtvis, absolut kommer att innebära alkoholkonsumtion. Förmodligen Rockbjörnen redan nu på tisdag. Sen fyller en av mina närmsta vänner år, Hilda, nästa helg. Och sen är det väl typ Summerburst i Stockholm i slutet av augusti. Men sen loggar jag ut. Nej. Det kan jag inte göra. Jag fyller för fan 20 i början av september. Ja, ni hör ju. Det här kommer jag aldrig få ett stopp. Ja. Det har vi inte tid att fokusera på nu. Det enda vi har tid att fokusera på nu, det är min pappa och hans Instagram. Jag kanske ska flytta lite åt sidan så ni ser vad jag gör. Typ så. Jag tänker väl helt enkelt bara att vi scrollar längst ner och jobbar oss upp. Och så får vi se vad vi hittar längst vägen. Fan, han har många bilder alltså. Hur många hade han? 695 inlägg. Det bör typ vara mer än mig. Ja, det var absolut mer än mig. Vad i helvete, pappa. Ja, vi scrollar längst ner i alla fall. Så. Okej, så min kära fars absolut första bild på Instagram var på en bild med glass och maränger. Men här hade han ju inte riktigt hittat influencer-yrket än. Så vi får väl lov att acceptera det här som första bild liksom. Okej, det ser ut att börja med en hel del semesterbilder. Här ser vi hela familjen. Jag ska inte ljuga, vi ser ju lite ut som fyra patienter som äntligen har fått igenom våran så här make-a-wish, min stora dag önskan att äntligen få åka segway. Mer collage på familjen. Vi var ju så mycket i USA förut. Det minns ni nog om ni har följt mig länge. Jag gjorde jättemycket vloggar därifrån. Här har vi en bild på mig 2013. Oh my god, vänta, var det jag som uppfann mukbangs? Ser ni? Jag sitter här med en fet taco-tallrik redo att spela in. Ja, här ser man att det börjar komma en massa innebandybilder. Jag spelade ju innebandy typ så här, alltså sjukt länge. Vi snackade typ så här 7-8 år. Och pappa var tränare, ledare under hela den tiden. Så här ser ni att det börjar rulla in massa innebandybilder. Här har vi mig. Alltså, kan ni fatta att jag har spenderat så många år på att springa och jaga en innebandyboll? Mer innebandy. Innebandy. En liten mysig bild vid middagsbordet. Alltså, det här är någonting jag kan sakna så mycket sen jag flyttade hemifrån. Och min bror flyttade hemifrån typ så här 3 år innan mig också. Alltså, jag kan sakna när vi alla satt samlade vid middagsbordet. Alltså så här varje dag. Fy fan vad mysigt. Det var liksom ingen snack om saken. Alltid efter skolan och jobbet så bara slogs man ner vid middagsbordet. Pratade om vad som hade hänt under dagen. Och bara åt tillsammans. Nu äter jag liksom ensam. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, you just can't. Oh my god. Vänta, ser ni vad jag ser? Ni som såg min förra video, ser ni de här korvarna till vänster som är kortare än de andra korvarna? Det är Dennis korvar. Det är mina korvar. Oh, här har vi några bilder på William och hans killkompisar. Har säkert legat med någon av dem nu. Vad är det här då?
Och just Linn träffar trevliga följare i Enköping. Det här kommer jag ihåg. Det här var typ min första fanträff. Och det kom typ 10 personer som ni kan se. Men jag kommer ihåg att jag var så lycklig efter den här dagen. Jag hade fått skriva mina första autografer. Alltså fy fan vad mycket innebandybilder. Här är William. Nu är det klart att William fått en etta i Central och Falun. Och så sitter han i Björn Hide. Ja, min pappa har ju alltid haft samma gamla tåra humor. Men jag älskar den fan. Här är till exempel på pappas humor. William har smsat pappa och skrivit. Fick A på spanska och hörförståelse. Pappa va? Fick A på hörförståelse på spanska va? Mitt betyg va? Alltså fattar ni? Alltså att han inte hör va? Oh my god, outfiten. Det här var ju så trendigt förut. Vita, Dr. Denim och Johnny Bulls. Här är jag och William i någon massagestol. Ser ut som att jag har däckat totalt. Här har ni ett litet collage på mig och mina icke-befintliga ögonbryn. Alltså shit, de syndes verkligen inte. Åh, herregud. Jag svär på allt att det här är en Dennis korv förresten. Linn har en intervju med TV4 här hemma. Just det här är typ det enda tv-inslaget jag har gjort i hela mitt liv. 2014. Kommer absolut inte ihåg vad det handlade om. Jag fick säkert blackout och minnesförlust efter. Massa hockeybilder. Det var ju liksom så. Jag spelade innebandy och William spelade hockey. Det var ju liksom så dagarna gick runt när vi var yngre. Och det sjuka var att mamma var ju typ lagledare till Williams hockey. Och pappa var till min innebandy. Alltså det är jävligt mycket skit här pappa. Det här är dock den sötaste bilden jag vet på min mamma och pappa. Alltså ser ni? Gud, den här bilden var typ snygg på mig och William. Lyckat samla kidsen tillsammans på Coco. Okej, kanske inte den emojin jag hade valt pappa, men absolut. Snart öppnar Burger King i Gävle, då får man väl bjuda familjen på en middag igen. Sist var väl cirka 10 år. Oh my god, vilken liten apa. Vad söt jag var. William ser dock ut att ha någon slags nedsättning. Grattis älskade Linn, sweet 16 idag. Alltså ursäkta, men vem klippte mig? Alltså det känns som att alla hade lugg när man var liten. Eller hade ni lugg när ni var liten? För jag hade fan jag och det var inte bra. Okej, det här var alltså året vår nya jultradition tog fart. Varje år, det här är ju på pappas initiativ såklart. Varje år numera så badar vi jacuzzi med tomteluvor och pappa tar en bild till Instagram. Så vi började alltså år 2015. Linn och Tove gör entré till guldtuben, alltså... Tänk att jag varit på guldtuben en gång och såg ut så här. Snälla bjud mig nästa år så att jag kan komma dit och inte se ut så här. Det här är en video. Så lekte jag typ jagar runt en stolpe. Du, vad heter vloggaren? Therese Lindgren. Just det! De tog med mig som fråga i det här vem vet mest eller vad fan det heter. Och hon trodde jag var Therese Lindgren. Det är ju dock en komplimang, men alltså. Okej, här kommer alltså lite bilder med mitt ex. Känner inte pappa att liksom vore dags att radera dem. William, bra bränna. Han hade haft så här kepsen bak och fram och ute och golfa typ. Här var vi ytterligare en gång till USA, New York. Vilken jävla kamera jag gick runt och bar på. Alltså här lallade inte jag runt kan jag lova. Nu har jag typ en sån här liten kamera. Jag var fan bättre förr alltså. Och just det. Jag kommer ihåg att vi åt så jävla flottig mat den här resan. Ser ni de här portionerna eller? Det här var liksom frukost. Jag kommer ihåg att jag fick typ gallstenet den här resan för att vi åt så mycket fet mat. Här ser ni ju mer. Shake Shack. Här. Några feta korvar. Det här är inte Dennis korvar också. Det här går inte alls an. Här ser ni att hela familjen utom jag är ute och springer. Jag älskar att jag kommenterat. Jag är också med, bara långt före. Därför inte syns på bild. Gud, jag har alltid varit så här rolig. Just det här kommer jag ihåg. Det här var när pappa hade kommit in i någon jävla medelålderskris en vinter. Och bestämde sig för att typ börja åka massa skidor. Och han skulle åka Vasaloppet och allt vad det var. Och så här har han ju lagt ut. Premiär idag, kittat mig från topp till tå. Inte åkt skidor på 25 år. Och så dagen efter bara. Säljes, komplett skidpaket. Alltså det här är verkligen någonting jag ärvt av min pappa. Alltså att gå så här all in på någonting. För att sen bara avbryta. Aldrig mer. Avsluta.
Ja, vi är verkligen lika på den här fronten. Alltså jag vet att mamma har sagt det någon gång också. Speciellt när det kommer till träning. Alltså jag är verkligen så att jag kan kötta sönder på gymmet i typ en vecka. För att sen bara lägga av. Alltså för jag bara hitta någon slags balans. Men det finns liksom ingen mellanmjölk hos mig. Det finns bara röd och blå mjölk hos mig och pappa. Här har vi andra året av jultraditionen. 2016. Vad fan är det här då? Tittar man ner och saknar synen av sina skor för att magen är i vägen, då vet man att man gillar julmat. Hashtag löpande, here I come. Och vad fan är nästa bild då? Vilken tur att kroppen svarade direkt på träningen. Hashtag julmaten är borta. Det här är ju självklart inte min pappas kropp om jag måste förtydliga det. Inte ens nära. Och just det, här var när pappa skärde av fingret. Alltså bästa dagen i mitt liv. Nej, så kan jag inte säga. Men alltså det var lite kul att kolla på, måste jag säga. Alltså han skulle liksom hjälpa till i köket. Och det slutade med att han skärde av hela jävla fingertoppen. Skulle hjälpa frugan med en sallad, slutade med en resa till akuten och en fingertopp kortare. Och så nästa bild bara, vad är det för fel på alla trafikanter idag? Alla verkar vara så jäkla sura. Han åkte liksom runt och körde så här bara, kunde inte fälla ner fingret. Hashtag visa kärlek i trafiken. Ja. Och just det, nej. Det här kommer jag ihåg så väl. Jag hade ju varit på bortamatch här och det ser man ju liksom ända från Märsta. Alltså kolla på det här. Men jag och pappa skulle övning köra dagen efter och det slapp man inte, bara för det liksom. Men var han tvungen att liksom lägga ut bild eller? Så, min kamera dog, så om kameran rubbades lite så var det för att jag var tvungen att byta batteri. Oh nej. You gotta have the patience and believe you're gonna make it, gotta hold on. Gonna try but you're not and not and gonna hold on. Hold on! Alltså det sjuka är att det enda jag tänker på när jag ser den här videon, förutom det faktum att jag uppenbarligen är tondöv, är mina tänder. Alltså ser ni vilken skillnad? Här har jag typ glugg och mina undertänder är så smea. Alltså kolla nu. Jag har ju Invisalign som ni kanske vet eller inte vet. Och alltså det har blivit en sån jävla skillnad. Alltså är pappa medveten om att det här 100% ser ut som början av en porrfilm? Nej, det var här pappa började sin jävla pappa söker pojkvän turné. Alltså ser ni det här eller? Kandidat nummer 1, nummer 2, nummer 3. Alltså stackars de här killarna. Fy fan. Och sen bara... OK Linalbo, jag är nu framme i Stockholm och springer i singelgruppen för att få tag på fler kandidater. Hashtag pappa söker. Det fortsätter, 2017 var det här. Alltså det här kan ju vara det bästa som har hänt. Det här är alltså när William kom hem efter att han varit och festat på juldagen. Alltså ser ni vurpan? Det är så jävla kul att han bara låtsas som ingenting och ställer sig upp. Alltså... Det här var ju ganska ballt. Det här var när jag fick förfrågan att vara med. Gävle skulle ha någon sån här utställning med typ så här 100 Gävlebor. Och då fick jag förfrågan att vara en av dem. Så här har pappa lagt ut, lyckades ta en selfie med två av mina största favoriter. Alltså han är ju så dum, kolla på det här. Snabbaste solbrännan ever, är nu röd på hela framsidan av kroppen på bara ett par sekunder. Hashtag brunt av sol. Bra tips dock. Här började ju verkligen kebabgrejen spåra ur. Alltså kolla på det här, kebabfrukost, kebablunch, kebabmellis. Alltså fy fan. Kebabmiddag. Kebab kvällsvickning. Alltså, vad är det här? Och så här när det var kanelbullens dag så la han på fucking kebab på kanelbullen. Och bara hashtag pimp my kanelbulle. Varför låter det typ sexuellt? Alltså vi har fan gjort det här i många år nu. Det här var 2018. Alltså förra året. Ja, snart dags för 2019s åriga julbad. Jag längtar typ lite till julen. Får man säga så? Ja, det får man. Alltså nu när sommaren är över kan det lika gärna bli jul, känner jag. Okej, ska vi avsluta på topp eller? Spänn fast säkerhetsbältet och håll i er. I'm in the deep end, watches are diving. I never meet the ground. Crash to the surface when they can hurt us. Där någonstans får vi avrunda dagens video. Det svider i mina ögon efter allt jag sett idag. Och nu svider även i mina öron efter det där sista klippet. Men jag hoppas ni fann någon slags njutning i den här videon. Jag tyckte i alla fall att den här videon var rolig att spela in. Alltså min pappa är ju faktiskt kanske den roligaste människan på den här jorden. Och det må jag vara ensam och tycka, men så är det.
Hoppas ni tycker om den här videon, så hörs vi nästa. Puss och kram. Hejdå.